Hallå, mycket varmt välkomna till en ny video med mig och... Evelyn! Jag var inte alls beredd. Jag satt och så här rättade till tröjan och grejer. Så helt plötsligt bara, ja, nu kör Nu kör vi! Vi är i rymden! vi. Vi är i ett rymdskepp. Och Vi i... är i ett rymdskepp. I rymden kan ingen höra oss skrika. Det står här borta. Jag har Gör redan det? varit här borta och kollat. Nej! Här står det. In space, Please read. nobody can hear your scream. Okej. Spela i ett... 1.8. Det har vi. Ja. Moody. Unless making a video. Tack. Change render distance to 12. Jag har den på 9 så jag höjer den. Bra. Clouds är alltid off. Please. Can you see mobs in the window to the right? Ja. Ja. Difficulty to hard. Play in full screen. FOV to 80. Åh, jag spelar i FOV på 80. Jag har custom resource pack. This map includes animated textures, custom sounds and effects, dynamic alien events. Åh, gud vad rädd jag blev. Jag fick så här ont i magen typ. Single player and two player co-op. You have my full support to make YouTube vids of the map. Have fun and enjoy, but remember, in space nobody can hear you scream! Jag ryser. Alltså, jag är redan lite rädd för den här banan. Jag med. Vänta, jag ska kolla hur det ser ut när man har moody också. Bara för att. För jag har alltid brightness bright. Åh, gud vad läskigt! Åh, jag vill typ köra moody. Vänta, Åh, jag gud ska vad läskigt. kolla. Ja, jag ryser så mycket. By the way, hej, jag har webcam idag. Om det här Oh my funkar. god. Om det inte funkar så har jag inte webcam och då blir ni jätteledsna precis. Ni bara, ursäkta Evelyn. Men jag tror det ska funka. Det här These är ju jättesvårt. emergency containers are found throughout the map and contain supplies that will aid you. Ah, okej. Ja, jag behöver nog det. Jag dör snart. Oj, ta den. Jag har ett i hunger kvar. Chest lockers for loot. Chest also contain loot. Okej. You can hide from the alien in lockers like this. Åh, vad läskigt! Att man går in och så stänger in sig! Remember to close the door. Keep in mind you are easily seen under a table. You can also hide from under the table. Simply walk onto the glowing block and walk under the table. Oh Jag ser typ ett hår bara. my god, läskigt! Hej då! Var det du som lät? Ja, det var jag. Redan dörad. Här fanns det mer health syringe och grejer om du behöver. Ska jag hålla i de grejerna? Så kan jag kasta till dig när du behöver. Ja, jag tycker vi delar upp det. Vi kollar på mobsen här också. Nej, men de kan vi se. Hej häxorna! Let's-a go! Ska vi gå in här? Vad Ja, jag står tror det? Crawl through the vent to start the map. To crawl, simply Nej! walk into the vent. Betyder det att det börjar? Ja. Vi är igång. Vänta. Jag vill typ... Jag måste höja ljudet på... Jag med. Bara lite. Player one och player two. Jag är player one då. Okej. Vad är det här för någonting? Jag... Snygga skärmar. Vänta här då. Ja, tack. Och en sån. Nu har vi fyra såna på. Meatballs. Okej. Okej. Good Start luck. map! Go! Har du gått in? Oh. Åh, där! Alien. Our crafters installation! Det låter Oh, ju! nej, det var Map kändes... made by Sender 369 och Charlie 309. Jag orkar inte, varför ska det vara så läskigt för? Have fun and Åh! enjoy. Have Vad är det? fun! If you didn't... Vi behöver inte... Hey! Get ready, we're approaching the USS Agoura now. Hej. Hi. Damn, the airlock's not powering up. Go down to the maintenance room and turn the power back on. Var är det maintenance? I really hate going down there. Okay, unlock the door so I can get down there. Okej, måste jag. Är det här inne? Oj, vad det laggar. Oj, laggar också för dig. Nej, ingenting. Nej, okej, det superlaggade. Jag tycker att hoppa ner där. Där går det inte att gå in. Hoppade du ner? Nej, jag klättrade ner. Aha, okej, det var stegen. Store Jag maintenance room. öppnar fan alla dörrar som går att öppna så att vi vet. Jag hittade maintenance room här nere. Det är Okej. kolsvart där inne. Men sluta.
Det är du som säger det. Hey Charlie, it's way too dark to see anything in the maintenance corridor. Det är så din röst. Okay, I'll open the storage room door. Check and see if there's a flashlight in there you can use. Oh, nej. Mamma. Jag hittar en flashlight. Vad sa du? Ja, jag hittar en flashlight. Och här är en dispenser. Fuse. Ja, ta den. Du behöver säkert den. Ja, jag tar den. Så behöver vi leta i framtiden. Low on battery power. Åh nej. Men sluta. Åh nej. Mamma. Åh nej, det är skitstort rum här. Men hallå, jag vill vara nära dig. Gå inte så fort. Åh, en chest. Nej. Okej, okay, här. Här är emergency. Nej, den var tom. Åh, jag ser inte fram emot. För att jag tror att vi kommer få en motion detector sen. Och det är typ det läskigaste jag vet. Okej, okay, hitta en... Jag vill inte. Jag har en ny fuse. Det är lugnt, jag har en. Så. Nu går vi. Nu är inte kul längre. Nu går vi. Okej, okay, tack för att du tittade. Hej då. Jag vill inte med mamma. Shit. Jag springer. Jag bara upp nu. Hej då. Get to the airlock and put on Eva's suit. Airlock. Ah, oh, nice. På med den då. Åh, nej, vad läskigt. Ska... Alla trasiga. Det är typ sönder ju. Jag vågar inte jag använda. Nej. Har du ingen... Wait, something is wrong! Nu tar en extra spacesuit här. Finns en till här. Jaha, vi skulle inte ta dem där. Jag tror vi skulle ta dem i kistorna. The airlock blew a fuse. It's gonna open. I'll see if I can align the ship so you can float into the... blah, blah, blah. Contact. Wow! Wow! Var det meningen att det där skulle ske? Det var det. Nu är vi här. Charlie, can you hear me? Damn, the comms is out. Emergency. Fan, det finns ingenting i dem. Så vi öppnar dem. Jag hittar en batong. Åh! Oh! Det är bra. Öppnar du där? Ja. Oj, vänta. Jag vill ha hjälmen åtminstone. Oh, jag blev av med min hjälm. Ja, jag med. Men jag har en i handen. Jag hade också en extra i handen, men den båda är borta. Nej, jag har två. Nej, jag har en. Get to the communication center. Ja. Vad vi säger ju... Vi läser ju inte vad som står än, så vi bara... Så jävla rädda. Här är mer emergency stuff. Nej, jag hittar en i där med. Okej, då. Det är bra. Det är lugnt än så länge. Vi kommer överleva. Ah, an android. Hey, can you help me? Oh. I need to use the comm unit. Yes. Ah! Varför sa så? Gör han illa oss? Oh, han gör illa oss. Behind you. Behind you. Varför sa han så? Jag vet inte. Okej, han är död. He ain't no robot no more. Oj. Hittar du någonting? Jag klickar på spakar och de försvinner. No power. Okej. Så behöver vi hitta power switch. Maintenance shaft. Det måste ju vara här nere då. Eller? Eller kanske här då? Nej, då måste vi kanske gå ner här. Ja, du får gå först. Ska någon bli rädd så är det du. Nej. Hör du? Le-
Vi går vidare. Jag vill inte. Värsta läskigt här. Communications power. Wrench. Okej. Okay. That should fix the power problem. The fixer. Here we go. Evelyn är fixer. Ska vi dra spakarna här? Tror du de här? Calculating. Det är du som säger det där. Hurry up! Communications disk alignment. Oh, come on. Okay, gotta go. Have to find a maintenance elevator. Hurry up. Maintenance elevator. Var är man det någonstans? Du är inte sparsam med att springa. Du bara, vi drar. Det här vart. Ja, då, ja det var öppet här. Ja. Okej. Okay. Elevator. Okej. Okay, access card. Här då. Ja. Have to find a key card. Wonder where there's one around here. If there's one around here. Det måste ju vara här borta.